Det här ljudet betyder att din patients syresättning är på väg ner. Det kan gå fort och är förenat med livsfara. Det är därför airway kommer först i A, B, C, D, E. Var misstänksam. När det gäller luftvägar och trauma, var alltid misstänksam. Du behöver känna igen en hotad luftväg och en ofri luftväg. Om du ska arbeta med trauma behöver du kunna visa grepp och moment. Men hanteringen av A-problem vid trauma är avancerat och situationen kan snabbt eskalera. Du behöver ha god självkännedom och gott omdöme. Var misstänksam och kalla på hjälp i tid. Att be om hjälp kan vara att be en kollega komma med två extra händer, men det kan också vara att larma och kalla på ett intubationslag. När ska du då vara misstänksam och kalla på hjälp? Här kommer några exempel. Du gör AT i Motala och är på akuten. En 20-årig man kommer in berusad efter ett slagsmål. Han har en krossad näsa och blöder kraftigt. Du blir misstänksam. Mannen kan hosta till och få en katastrofal blödning i svalget som i kombination med medvetandepåverkan kan leda till aspiration. En livshotande situation. Att säkra en luftväg full med blod är svårt. Du drar ett larm. Patienten behöver sannolikt intuberas. Du jobbar som vikul på akuten i Halmstad. Inkommer en äldre dam efter en trafikolycka. Hon var vaken på olycksplatsen. På akutrummet reagerar hon avvärjande på smärta, men tittar inte upp. Ni misstänker hjärnblödning och vill göra en trauma-CT snarast. Men du blir misstänksam. Patienten blir mer och mer medvetandesänkt. Kommer hon att fortsätta andas i korridoren, i hissen, i CT:n? Det är klokt att säkra luftvägen på akutrummet där det finns full utrustning och rätt kompetens. Du är på väg hem efter eftermiddagsronden på ortopedavdelningen. En sjuksköterska kallar in dig på ett rum där en dam fallit i duschen och slagit i bakhuvudet i handfatet. Det blöder från huvudet och patienten uppger smärtor i nacken. Du blir igen misstänksam. Kan hon fått en nackfraktur? Du stabiliserar nacken med händerna. Nu är du låst till endast denna uppgift. Alltså behöver ni kalla på hjälp för fler händer. Så här kan det se ut när man manuellt stabiliserar nacken i samband med en intubation. Hur känner du nu igen en ofri eller hotad luftväg? Titta, lyssna, känn. Titta! Ser du någon synlig skada i huvudhalsområdet? Svullnad, blödning, sot eller svedda hårstrån? Strangulationsmärken på halsen? Lyssna efter andningsljud. Finns det några överhuvudtaget? Har patienten snarkande andning? Eller stridor som tecken på högt luftvägshinder? Heshet? Vill eller kan patienten inte ligga ner? Känn. Är larynx eller trakea normalställd? Subkutant emfysem, finns det? Vid A-problem tillkallar du hjälp och gör initiala åtgärder. Öppna och rensa munnen. Använd sug vid behov. Gör käk eller haklyft för att öppna luftvägen, men undvik nackextension vid risk för nackskada. Efter initiala åtgärder tar ni ställning till om det finns indikation för att säkra luftvägen. Till exempel en fortsatt ofri luftväg trots initiala åtgärder. En hotad luftväg på grund av svåra ansiktsfrakturer, högt andningshinder eller sänkt medvetande. Eller till exempel vid hypoxi på grund av apné eller otillräcklig egenandning. Även en skallskada med högt intrakraniellt tryck kan behöva intuberas för att kunna hyperventileras. En patient som är tillräckligt medvetandesänkt för att tolerera en svalltub eller en larynxmask kommer sannolikt att behöva att luftvägen säkras inom kort. En säker luftväg är en kuff i trakea och endast en kuff i trakea, exempelvis genom oral intubation. För att verifiera tubläge ska ni mäta koldioxid vid utandningen. Ni vet inte att tuben ligger rätt förrän ni har sett tydliga utslag av koldioxid. För att intubera säkert krävs ett team som är samspelta, som regelbundet intuberar många patienter och har vanan att hantera svåra luftvägar. I Sverige innebär detta för närvarande i regel narkos eller IVA-personal. Principen är denna. Man ska bara använda luftvägstekniker man tränar på, exponeras regelbundet för och som man behärskar. Var misstänksam och gör initiala livräddande åtgärder som du behärskar.
be om hjälp i god tid.